Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Vi är tillbaka i Lammhult. Jag bor i Lammhult. Så det är inte så konstigt kanske. Det är så, i dagens video så ska vi låta någon annan välja hur jag spelar. Häng med! All right, som sagt, idag ska vi låta någon annan bestämma alla mina kast och hur planen är upplagd för att jag ska spela. Jag har inte kollat på de här videorna som han har skickat till mig. Låt mig introducera Let Heiser. Hans kanal kommer ligga nere i beskrivningen, så det är bara in och kika hans kanal också. Det kommer komma fler samarbeten i och med att han bor i Växjö och jag bor i Lammhult, det är ganska nära varandra. Däremot har vi en jävla tendens till att krocka med tiden. Så att vi tar och kollar på första klippet, så ska vi se vad han bestämmer åt mig. Tjena, Jas Dank. Dags för mig att styra ditt spel lite. Vi börjar med hål 1. Lammhult, ett rakt hål. Ganska enkelt. Jag tänker att du ska försöka acea det hålet med en ganska neutral kastputter. Tänker Envy-stuket. Så du vet, lägger en bra höjd. Försök hålla höger vid cykelbanan och låta den fade in på slutet. Lycka till! Där pausar vi. Eller, där var rättare sagt klippet slut. Jag skulle gissa på, för han har skickat 9 klipp och vi ska köra front 9 på Lammhult. Så att jag skulle gissa på att han antar att jag antingen drar en ace. Eller att jag i alla fall sätter birdin. So all right. En putter. Kastputter. Jag har ju min standard faktiskt på detta hålet. Det är en reko. Så att vi kör väl den helt enkelt. Min egen logga. Jag kommer köra stillastående i och med att det är det jag brukar göra här också. För det sa han ingenting om. Har inte provkastat eller någonting värmt upp överhuvudtaget idag. Så att vi får se hur detta går. Ut mot högersidan nu då. Inte riktigt så långt ut, men det går förbi. Ja, men vi har en putt. Jag ligger på, nu ställer jag mig kanske i vägen. Jag ligger på flisen där nere i alla fall, så att eventuellt en putt. Jag tjuvtittade början på nästa klipp och han nämner ingenting om jag lägger i den eller inte, utan han börjar på hål 2 sen. Men här är ju puttavstånd, så att jag tänker att vi kör en liten flip på disken och sen försöker vi peta i den. En birdie. Då ska vi se vad Mr. Heiser har in store för oss på hål 2. Då är det dags för hål 2. Det är ett hål jag har jäkligt svårt för jag har ingen forehand. Men jag vet att du har ju en forehand. Jag tänker, hade jag haft min bag och kunnat kasta forehand, hade jag tänkt kaxa zäta. Men jag tänker för dig, har du någon 7 speed? Lätt överstabil, tänk Glory 7502 där omkring. Forehand och försök nå kullen. Sen är det bara putta därifrån. Tänk att du lägger dig i kullbacken eller precis nedanför och där har du en putt. Han har ju ganska stora förhoppningar på att jag ska lägga mig i backen eller uppe på kullen. Vet inte om ni kan se korgen härifrån. Jo, men där uppe. Så det är ju en Heiser på utsidan. Eller då en Anheuser forehand, flex forehand. Och försöka missa stolpen också. Diskmässigt så tror jag att det som jag har i min bag. Som är det mest liknande det han vill att jag ska kasta, det är ju en Royal Grand Drive. Jag tror tyvärr inte att jag har någon 7 speed
som passar på forehand. Flexa utsida. Akta stolpe. Jag har inte kastat någon forehand idag heller, så att... Mm. Åh, den missade stolpen. Tyvärr så fick inte riktigt tillräckligt mycket flex. Men jag ligger i alla fall framme vid backen upp till korgen. Så att vi får väl bara, han säger ju bara putta i därifrån. Så att det är väl det vi får göra helt enkelt. Om jag säger att det är mycket grenar i vägen så ljuger jag inte härifrån. Måste försöka dra den emellan grenar. Och sen lite anhyzer så att den går mot korgen. Kan bli jäkligt tuff att sätta härifrån. Det är frågan om jag ska gå under eller över. Det är inte lätt att få spin och pop på disken härifrån. Ah, den ligger för par i alla fall. Vi får vara nöjda så långt. Då är det 32 meters hålet igen. 150 kast om ni såg det förra videon. Vi kollar vad han har in store. Lammhult hål 3. Vad fan? Gjorde 2 ace med den förra videon. Hey. Jag vill se ett identiskt ace med Berg X. Det var ett sjukt sexigt ace. Twice or it's luck. Ja. Här har vi han. Gullbergen. First run. Fortfarande skit ifrån förra videon. Ja, då ska vi försöka göra ace idag med. På ett kast, inte 150. Kul! Dyk, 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 dyk! Det var bra höjd. Det absolut tråkigaste är att jag ligger långt ifrån ringen nu och utanför i hazard. Så att vi får plikta ett. Eventuellt till och med 2 om jag missar korgen. Usch, det här är ju en lång putt. Dessutom är jag helt blockerad av passel och skit. Och lite uppför. Oh. Ja, det är så nära. Det är så nära, det är så nära. Då tar vi alltså en 5 på hål 3. Det är därför detta hålet är så jäkla lurigt, för att det är kort, väldigt kort. Missar man ringen och missar även en tillbaka putt så att säga. Då blir det genast mycket svårare. Om man ligger genast rätt dåligt till. Jaha, då är vi framme på hål 4. Så att vi tar väl och kikar vad Mr. Heiser har att erbjuda. Då är vi på hål 4. Svänger ganska mycket vänster i Lammhult då. Så jag, här kommer lite utmanande. Jag vet inte vad du brukar kasta. Jag brukar kasta typ järn eller entropy och gå snävt runt. Jag vill att du tar en minst 9 speed. Överhjält överstabil. Släpp den lågt så den går längs backen. Och så vill jag att den ska skippa. Ja, men strax innan bäcken. Jag vill ha en skipp över bäcken av dig. Och därifrån putta för igel. Når du inte över bäcken, utan hamnar rakt ner. All right, vi pausar där. Så att vi inte vet nästa kast. Jag tänker att jag eventuellt flyttar ner kameran
och ställ er här nere så att ni tittar mot kameran. Jag kastar härifrån och så ser ni eventuellt då när disken kommer. Så att ni ser var den tar vägen. Ja, då är vi inne på diskval igen. Jag tror återigen, med tanke på att han ville ha överstabilt och gå för igen, så är det nog Riven som gäller. Och så måste jag nog försöka pricka linjen som är på insidan här uppe. Nu ser ju inte ni mig för att ni står nere i skogen. Men ni ser korgen rakt fram. Här kommer den. Blir utsida. Det kan bli skip. Fasiken, det såg bra ut här uppifrån. Så tog den det där rackans trädet. Nu ska vi se vad Mr. Heiser har att erbjuda härifrån. Når du inte över bäcken utan hamnar rakt ner, då vill jag se en rejäl Anheuser med en kastputter in mot korg. Så jag tänker att det här hålet får du inte kasta forehand hur illa du än hamnar. Det är utmaningen. Först skippen, inga forehand. Lycka till! Så jag är inte riktigt beredd med att hålla med om att utmaningen är att inte kasta forehand. Visst, här hade det underlättat, tror jag, eventuellt en Heiser backhand på utsidan. Men en Anheuser, det är en hel del träd i vägen. Skulle få försöka undvika att gå ner till höger och lägga mig ner i skiten där. Det är mer fängelse där nere. Så tänker jag att jag eventuellt drar en Zone OS på en Anheuser. Jag vill försöka lägga mig emellan något av de två gapen vid det lilla trädet där. Så att jag fejdar ut till vänster, för då har jag en putt. Det har jag inte nere på högersidan. Så förhoppningsvis träffa ett av de gapen och inte ett av de träden. Ja, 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 ja. Parked! Let's go! Som jag sagt innan, det är rätt så snäll par fyra det här. För även om jag prickade träd så lyckas jag ändå ta mig fram för en birdie. Sen visste jag hade kunnat pricka träd igen. Men jag ska inte klaga. All right, då ska vi se. Nu kör vi hål 5. Hål 5 i Lammhult. Långt, svänger svagt höger hela vägen. En nemesis för mig som inte har någon forehand. Jag tänker att du får inte heller använda din forehand. Ta en fairway driver som är lätt understabil. Tänk lots eller något liknande. Den är 9-5 minus 1-2. Så lägger du en platt eller lite Anheuser. Och så får han bara följa liksom vägen, cykelbanan, så långt det går. Kast 2. Paus. Varför får jag aldrig kasta forehand? Några typ lots. Jag har en essens. Det är ju det jag brukar skicka iväg på detta hålet när jag kör backhand. När jag kör forehand så blir det annat. Men den är 8-6 minus 2-1. Så att jag tycker den passar nog rätt bra här. Fairway driver. Nu ska jag försöka släppa den mot trädet där med vad heter det? Skyddet på, så att säga. Slänga den, släppa den platt. Och sen bara försöka följa vägen neråt. Åh, den är så bra! Boom! Monsieur! Hade fått lite höjd på den så hade jag kanske till och med haft igelchans. Ligger ju alldeles strålande för ett inspel. Vi får se vad han hittar på till mig härifrån. Kast 2. Berginspel med forehand. Flex eller vanlig, det väljer du själv. Tredje kastet sätter du för en birdie. Kör hårt. Hej. När jag ändå ligger så pass bra som jag gör. Här hade jag velat dra bara en
Heiser på utsidan. Nu vill han dra forehand med bergen. Så antingen i luckan innanför där, men där är en hel del träd och skit. Så alternativet är ju flexa på utsidan ganska högt så att den dimper ner mot korgen. Risken är ju nu att jag kommer gå för högt, den planar ut och sen så går jag förbi korgen. Eller så får jag inte tillräckligt med flex på den utan lägger den för platt och då hamnar jag ju ut till höger istället. Men hans ord är min lag. Oj, det var för mycket flex. Och så tar den tvärstopp. Fan, jag hade ju chans att gå igenom där vid, men det tog tvärstopp i alla grenarna som är uppe i trädet. Så jag ligger bara precis bakom stammen. Han säger inte mer, utan han förväntar ju sig att jag ska lägga mig framme vid korgen. Så att jag är ledsen att säga det, men jag tror inte att jag får till... Ja, jo, jag har faktiskt en lucka igenom här vid. Tyvärr ganska lågt tak. Men visst, man ska aldrig säga aldrig. Den är fin. Träffade korgen. Och där var grenarna. Bra försök från birdie. Pajades lite med inspelet. Tråkigt nog. Men det kan ju inte han veta. Jag kunde legat på högersidan så hade ju flexen förmodligen funkat rätt så bra. Nu tror jag knappt ni ser mig utanför skärmen. Men par. Som jag brukar säga. Par är bra. All right. Då är vi på hål 6. Vi får se vad Mr. Heisman har i åtanke till oss. Hål 6. Lammhult är ju en rejäl spikehizer. Och jag tänker du ska få köra en rejäl spikehizer. Det finns inte så många alternativ här. Men jag vill att ta en fairway driver. Ganska neutral. Inte för överstabil. Lägg den i spikehizer vinkel. Kast 2 oavsett vart du hamnar. Paus. Något ganska neutralt. Jag har ju en hit. Det är många som kanske säger emot mig där, men det här är inte deras baseline plast utan det är Paul Macbeth hiten. Jag med min armstyrka tycker att denna är ganska neutral. Jag får den på ganska... Ja, den flippar över lite granna, men den är aldrig att den går över och fortsätter. Eller... Så att jag tror faktiskt att vi kör min hit. Så kör vi den på en spikehizer. Försöka komma över i alla fall första yttersta trädet där. Nu ska jag inte backa in i det. Försöka få bra spin med så att den kanske till och med bara fejdar lite mot korgen. Kändes bra, ser bra ut. Jag vet inte om ni ser den i kameran. Lite lång. Men jag fick en liten rull mot korgen också. Så jag tror jag har en birdie putt. All right, vi ska se vad han säger. Kast 2 oavsett vart du hamnar. Går du på korg med en putter? Kör. Utmärkt. Jag var rädd att han eventuellt trodde att jag skulle lägga mig en bit ifrån, att jag skulle behöva spela in härifrån, men jag tror jag är i cirkel 1 till och med. Eventuellt att jag ska stega upp det bara för att jag är nyfiken för att se. Ja, 7,5. Nästan 8. Ett avstånd som jag är väldigt osäker på. Och behöver verkligen träna mer på. Men det kan gå. Det kan gå.
den sitter. Yes. Då är vi på hål 7. Här skulle han kunna vara riktigt elak mot mig om vi har lite otur. Hål 7 har du ju en tunnel. I vanliga fall midrange, understabil, hyzerflip. Den här gången vill jag utmana dig lite. Vill att du tar minst speed 7. Lite överstabil. Släpp lite på unhyzer och flexa igenom den. Du kommer ju hamna antagligen vänster vid skogskanten. Men testa hur långt du kan komma med det kastet. Och sen... Ooh. Då är frågan... Jag tror ju eventuellt att en Thunderbird skulle kunna funka i det här sammanhanget. För mig så har den en ganska så neutral flexlinje. Med en ganska skön fade på slutet. Sen är ju risken att jag antingen släpper för tidigt och hamnar till höger in i den skiten. Eller att jag överflexar och går rätt in till vänster. Så att jag måste nog försöka få den ganska så plant rätt igenom. Vi testar och hoppas på det bästa. Ah, vad den steg. Men mitt i fairway. Vi får vara nöjda med det. Tyvärr alldeles för hög. Annars kanske det såg hyfsat ut. Det är en bit kvar till hålet, så vi får se vad han, om han tror att jag parkerade mig eller om jag ska scrambla. Och sen därifrån får du faktiskt välja själv. Ligger du bra till, puttar du för birdie, annars scramblar du paret hur du vill. Det var ju snällt. Får välja själv härifrån. Jag vill ju inte gå för långt förbi korgen. Så att frågan är om vi bara ska pitcha upp med en putter. Jag tror vi gör det fast vi jump puttar. Ja. Here we go. Ta inte den rekon. Faktiskt, vi tar den andra rekon. Ja, ah, vad snett. Men, det är en putt för par. Men så länge vi kan scrambla ihop ett par så får vi väl vara nöjda. Yes, sir. Lågt, men den gick i. Nu är det dags för dig att kasta hål 8. Som ser ut som en 8 eller ett timglas. Jag tänker så här. Istället för att gå för det på kast 1. Ta en kastputter. Som är lite understabil. Kasta så du siktar mot träden höger om luckan. Och låt den turna in i mitten. Förbi träden du har framför dig. Lite understabil. Vi kör min reko. Han vill att jag lägger den på högersidan. Det är lite kyligt om fingrarna. Försöka lägga den på lite hyzer bara så att den bara precis flippar upp och inte går in i granarna och den skiten där borta. Jag ska försöka flytta på mig direkt med så att ni ser kastet. Sen har vi korgen rätt fram där. Det är en par 4. Vi testar. Bara lägga sig i mitten. Den kom ut ganska lågt, men med lite höjd så hade jag legat klockrent. Men jag ligger precis innan granarna till vänster, så att vi kan nog jobba därifrån. Jaha, då ska vi se vad Mr. Man tänker att vi ska göra härifrån. Och därifrån tar du samma putter, kastar fram till korg och så puttar du in samma putter så blir det en one disc hole.
Det fixar du. Ja, varför inte? Lite avstängd, för hade jag legat 2 meter till höger eller till vänster så hade jag haft en mycket mer öppen bana. Nu ligger jag lite avstängd här. Den här behöver jag ju inte. Det finns en flexlinje. Det värsta med det är ju att rekon kommer nog inte riktigt tillbaka mot korgen i så fall, utan den går nog bara till höger. Och så lär jag träffa träd innan. Så att vi kör one disc hole, fast inte som du har tänkt dig. Ah, det är nära att den går igenom. Riktigt nära. Vi får ta ett till. Han sa putta i därifrån, va? Alltså jag skulle ju kanske uppskatta det här till en mellan 20 och 30 meter. kan bli väldigt tungt att gå få i den härifrån. Men jag tänker väl att vi... Nej, det är för geggigt. Jag tänkte jag skulle hoppputta härifrån, men jag tror att det är alldeles för geggigt. Jag tror bara vi får gå på korgen. Hög hyzer. Men inte för hårt. Lite långt ut. Åh, där kommer träd, men den kommer... Ja, jag träffade trädet. Det stora. Men på baksidan, så den fortsatte ändå att... det var bara spinn, så att den fortsatte ändå ta sig runt. Så jag ligger bakom korgen. Se hur långt bara. Här har vi ju en, det är ju lite upphöjd korg här. Den står på en stubbe. Så att det är lite jobbigt härifrån. 5-6 meter. Men det går. Åh jäklar. Skönt. Ingen birdie som han hade hoppats på, men par i alla fall. Hela videon är... Det är par i alla fall. Skulle vara kul med några mer birdies, men det går inte när man spelar så här. Ja, men då är vi framme vid sista hålet på den här rundan. Det blåser en del här med motvind. Får se vad han har att säga om detta. Dags för dagens sista hål, hål 9. Jag hoppas att du med mina tips redan ligger på minus 8 minst. Har du skippat över bäcken på 4:an så är du minus 9. Ja, just det. Här har du ett mando som kan vara rätt jobbigt. Jag vill att du tar det överstabilaste du har, över speed 7, och flexar runt mandot. Så du släpper den på Anheuser, får den att vika direkt efter trädet. Så är du parkerad. Lycka till. Ja, minus 8, minus 9 var det, ja. Du är rolig, du. Och detta kastet är ju också roligt. Alltså det är ju riven jag har, som sagt, som är så där beefy. Och då är det ju liksom ändå ingen rap eller något sånt roligt, utan fan, ska jag flexa denna det, och att både flexa och lyckas komma tillbaka hela vägen mot korgen. Det blir jäkligt intressant. Det är om jag försöker babyflexa den lite så att jag inte tar i så jäkla hårt, utan lite höjd på mitt emellan så att den sen fadar tillbaka in. Risken är ju med motvinden att den inte riktigt vill komma tillbaka. Det vill den nog till slut, men risken är att jag hamnar i vattnet istället, rakt fram där. Vi testar. Babyflex. Ja då, fortsätt. Den är kort, men jag är sjukt nöjd med att den ändå kom tillbaka och fortsatte mot korgen och inte ner i vattnet.
Alltså jag ligger ju öppet, men shit vad vinden tar i. Och det blåser jättemycket. Vinden tar i och det blåser jättemycket. Alltså, hallå! Vinden tar i och jag har en lång putt, var tanken att jag skulle säga. Så att parkad och en birdie känns ganska långt ifrån just nu. Men klart vi går på korg. Och givetvis tar det i ännu mer just nu. Det ser ut som du står och svajar där borta. Ramla inte nu. Min video, mina regler. Det får lugna sig lite först. Oj, den seglar. Det var ju hyfsad linje på den. Men tyvärr alldeles för högt. Och så började det blåsa igen. YOLO. Ren tur att jag satte den i korgen. Mina vänner, det blev inte några 8, 9, 10 minus. Men ett par i alla fall. Tack så jättemycket för att ni har kollat på denna videon. Jag hoppas ni hör mig när det började blåsa alldeles för jäkligt här ute och kallt är det med. Tyckte ni om detta konceptet? Lämna en like, lämna en kommentar. Så kanske vi kan köra back nine också sen. Vi hörs i nästa video. Ha det gott. Hej.